Nu ska ni få se en urgammal 8 mm film som jag gjorde om en bilresa med min mamma och min pappa i juni 1956. Resan gick med pappas Morris Oxford från vår sommarvilla i Alkaranta nära Lahtis till familjen Alanens villa i Miehoilla byn i Hauho. Tirtsa Alanen var mammas yngre syster och hennes man Aatos Alanen var professor i romersk juridik vid Helsingfors universitet. Filmen hette En solig bilresa och nu börjar den. År 1956 fanns det inga breda asfaltvägar och kanske var bildäcken sämre än nu eftersom punkteringar hände ganska ofta. Här hade vi nog råkat köra på en spik. I Miehoilla möttes vi av Tirri och Aatos. Man fick kaffe på verandan och man inspekterade det nya bastubygget. Sedan var det tid att ta farväl igen. Men på hemresan fick vi en punktering till.
Lyckligtvis hände det ganska nära Jalkaranta, men gissa hur vi klarade det eftersom vi hade ju redan tagit reservhjulet i bruk. Här har vi ju ett matematiskt problem. Morrisen rullar på fyra hjul och reservhjulet är det femte. Om man nu förlorar två hjul, hur kan man köra hem på bara tre? Jo, vi gjorde så att jag pumpade som besatt. Sedan körde pappa kanske 5 kilometer som besatt. Sedan pumpade jag igen som besatt. Pappa körde igen en bit som besatt. Och så vidare tills vi kom hem. En solig bilresa var slut och även filmen är nu slut.